1327 i röd, 1321 i gul. Skriv i en klasserform det vill säga så långt som möjligt. Har vi A där. Vi har 8 tolvtedelar. Kan börja med 2. Kan börja direkt med 4, men jag vill börja med 2. Så har vi 4 sjättedelar och sen 2 igen. Så har vi 2 tredjedelar. Eller ni kan göra direkt som till exempel den här. Jag kan göra direkt med 4. Så har jag 2 tredjedelar också. Det är upp till er. B. 6 åttondelar. Åttondedelar. Kan börja med 6 kanske direkt. Eller om ni vill så 2 först. Så har vi 3 niondelar, sen vi 3 igen, och 3, det blir en tredjedel. 6 åttondelar kan man börja direkt med 6, med 6, så har vi en tredjedel som vi har satt där. Titta på C, har vi 20 tjugofemtedelar, men det finns inget annat förutom 5 här och 5 där också. Så har vi 4 femtedelar. Det finns inget annat. Det är bara 5 ni kan dela med både täljaren och nämnaren.